Tjena, välkommen till dagens video. Jag vet så här, jag har varit inaktiv ett tag. Jag är inte live på Twitch längre. Och det var 7 månader sedan jag la upp en video sist. Men det är faktiskt så här att jag har gjort en ny kanal som heter FR Racing. Där vi mekar med bilar, kör sportbilar. Ni ser min R8 nu. Jag har faktiskt tagit bort mitt gamla avgasrör. Här är den. Och så har vi gjort ett eget avgasrör från Biltema. Så jag länkar videon där nere. För att kolla på den här videon, glöm heller inte att kolla in min nya kanal, länk där nere, FR Racing. Vi håller på med sportbilar, meka med bilar, dra på event, massa sjuka grejer, träffa Sampe V2, träffa Team Odi, för att, alltså det vill ni inte missa. Vi lägger ner mycket tid på den kanalen, så in och subscriba. Two